Ja, då är det dags igen och det är dag 4 på Hultas golfvecka. Ganska historisk dag idag. British Open har precis börjat. Paul Laurie har slått ut det första skottet, alltså i det 150:e upplaga av årets British Open. Och här har vi alltså 27-hålaren idag. Och 27-hålaren startades alltså 1991, så vi är inte 150 år down the line. Men vi spelar några år i rad i alla fall på golfveckan. Och alldeles strax ska ni se de första skott här i årets 27-hålaren. Och den är sponsrad av restaurangen. Häng med! Ja, och då är det dags. Och grabbarna upp här, då har vi Fido som ska slå inledningsslaget i årets 27-hålaren. Rutinerad. Kaptenen för H40-laget på Hulta här. Se vad han kan göra här tidigt på morgonen. Han gör lika bra som Paul Laurie in the British Open. Driver. Medvind. Ja, oh, det var vackert. Riktigt bra. Nu blir det lite bakvänt här. Här är Harald som number two. Och som är en driver. Det var också väldigt säker golfspelare. Spelar en ganska klassisk liten fade i sina bollar. Känner vi igen. Power fade. Sist och inte minst, då har vi Mats Kinberg. Mats är vår champion golfer of the year från förra året. Klubbmästare alltså. Spelar H50. Och faktiskt varit lagkapten för det svenska laget. H50. Och nu slår han sin lilla hybrid här på ettan. Och där satt den, enkelt. Tre bra skott där från grabbarna. Lycka till nu! Och då är vi off and running i årets 27-hålaren på Hulta Wallaby Golf Club. Och ni får hänga kvar i resten av filmen här, för då ska ni också se vem som har presterat bäst under dagen. Nu kör vi! Ja, då är det dags att träffa dem som har presterat bäst här idag i A-klass. Och då har vi Anna och Arne. Kanske ska berätta relationen här till början med. Min far som har väl fostrat mig på golfbanan. Jag tänkte, för det har inte jag ställt en fråga till dig. Okej, så det var Arne som fick dig igång i det hela. Ja, ja. Det var Forsbacka 70-tal. 78 ungefär. Oj. Ja. Cool. Och nu idag på Hulta, vinst i 27-hålaren som är inte lätt spelad, 27-hålarens upplägg om man säger så. Nej, det är ju jättesvårt med foursome, framförallt foursome. Men som sagt, jag säger som jag sa igår, det gäller att välja partner. du är bra nu. Jag sa igår i filmen, du är en väldigt klok man. Och det visar sig, det stämmer. Men det är klart, ni måste kombinera väldigt väl tillsammans. Alltså. Ja, vi har inte haft ett enda riktigt dåligt hål. Nej. Vi har spelat väldigt jämnt och när någon har slått dåligt så den andra har slått bra och hållit ihop det faktiskt väldigt bra. Så att, jag sa det, jag tror aldrig vi har spelat så här bra ihop någonsin. Nej, någon gång. Vi har ju spelat mycket ihop men inte så här bra. Nej. Så att, det har varit jättekul. Superroligt, supertrevligt och en enormt stort grattis till ni bägge. Alltså, tack, bra jobbat idag. Vi får superbra. Tacka Hulta och dess fina bana som är nu. Det är roligt att spela här. Tack hörni. Fina ord. Jag skickar dem vidare till barnpersonalen. Jag gör det. Jag säger åt dem så fort jag ser dem. Ja. Det är kul. Jättekul. Bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Ja, och då är det dags att presentera våra champions i alltså B-klassen här. Då har vi Thomas och Filippa från Landeryds golfklubb. Bra jobbat. Mm. Tack så mycket. Tack så mycket. Och om jag förstår det hela rätt så är det första gången ni spelar på Hultas banan. Ja, det är första gången vi spelar på Hulta. Jättetrevlig bana. Ja, tack. Väldigt trevliga medspelare, Christian och Balsar som guidade oss. Fick bra tips. Så. Det är bra. Rutinerade medlemmar. Ja. Jag tyckte det var otroligt häftigt upphämtning på, nu på Forsumsrundan när ni gjorde alltså 40 poäng.
För det var så, man spelade 27an, så delade man på sig på morgonen, spelade 9 hål var och var sitt håll. Och det var så att Filippa har inte ens sett de sista 9 hål. Och så går ni så gör en 40-runda och alltså rakt upp genom fältet och upp till prisplats nummer 1. Ja. Fantastiskt. Ja, det är fantastiskt roligt. Ja, jättekul. Bra. Varför hamnar ni på Hulte idag och varför 27-hålaren? Jag måste fråga. Vi har ett sommarställe utanför Borås och vi kollade lite vad det fanns för golfklubbar att spela på. Och då såg vi att ni hade tävlingsvecka den här veckan och då tyckte vi att det kunde vara lite roligt. Superbra. Att prova på och komma hit. Ja. Så att det var ett väldigt lyckat val. Ja, det kan man säga, verkligen. Ja. Ja, stort grattis, ni är hjärtligt välkomna tillbaka när ni har tid igen att komma till Hulta. Det gör vi. Tack och definitivt till nästa år, to defend the title. Ja, det måste vi göra. Det är bra. Tack så hemskt mycket. Ja. Bra jobbat. Tack så mycket.